Give me a cough. The link is in the comments. Hello, everyone. What's up? My name is Matheus. My nickname is Bagricelos. Today, we're going to react to Good at Blab to Sand, Peter Joback. Let's go to the video. It's my first time react to California. Okay. Men det var ett hårt och slitsamt liv som väntade Arvid och Robert. Det lilla guld de kom över växlar de in mot sedlar som visade sig vara falska, värdelösa. Och under resans gång dog Arvid och efter 4 år återvände Robert till Kristina och Karl-Oskar som en bruten man. Han kom med mig när jag drog bort den våren. Oh my god. Som en hund följde han mig tätt i spåren. So perfect voice. Jag var glad åt hans sällskap när jag sökte guldets land. Men Kristina, guldet blev till sand. Oh my god. Vi slet ont, ja, allt gott fick vi försaka. Ofta grät han och bad, ta mig tillbaka. Men jag vägrade alltid, fast jag tvekade ibland. Och Kristina, guldet blev till sand. Han som var min kamrat, han trodde mitt ord. Fast jag redan då såg att längs denna väg fanns knappast det. Oh my god. Jag ville nå över prärien. Kom vi till en öken, vi gick vilse. Oh my god. Se spöken. Man hör vatten som pålar när ens huvud står i brand. Och Kristina, guldet blev till sand. Song on Casement. Goosebumps. Look at this. Goosebumps. Okay, but I like words to describe it. What I mean, Ernie. Oh, his voice is so beautiful, and the lyrics of the song are something moving, telling Christina's stories. This is something so sweet. I love listening to the song, which I'm sure has a very important meaning.
very important meaning. What do you think? Leave your opinion in the comments. Subscribe to the channel, like the video, and don't forget, new videos every day. You won, Bagricelos Reacts. Bye-bye. See you the next time.